Tjena! Nu är vi här i fotostudion och kör lite... Vi har ju fått makeups som ni ser. Känner ni igen mig? Lite mörkhårig. Så vi har varit här. Här blir vi fotade då. Och där ute sitter alla idolerna och väntar på att få bli fotade. Andreas Weise, hur, har du blivit fotad? Ja, det har jag. Du har blivit fotad, ja. Hur kändes det då? Det var jättekul. Ja. Det var... Någonting som du är van vid? Nej, ja. Ibland. Jo, det är klart. Du är van ibland. Jag gillar att synas. Ja, men vilket härligt ställe att synas på. Det var snyggt. Det var skitbra bilder faktiskt. Det var magiska bilder. Men lite, det är lite obekvämt att stå. Ja, men vad känner du, alltså, känner du om din förvandling? Jag älskar den. Jag tycker att den är, det är mindre bakåt och mer, lite ljusare och lite mer, lite bubblej. Bubblej. Så fint. Och titta, du har till och med knäppt upp en skjortknapp också. Oj. Det verkar lite vilt. Ja, ja. Vad tycker du om det? Nej, men det är väl trevligt. Eller hur? Ja. Mina gillar. Det är det viktigaste. Nej, men jag är jättenöjd med min styling. Jag tycker att jag verkligen har... De har tagit fram en bra look som jag hoppas inte blir kallad för Paradise Hotel på fredag. Nej, det vore ju dumt. Men vad tycker du, Idol Andreas då? Passar det? Bättre än Paradise Hotel Andreas? Ja, verkligen mycket bättre. Jag hoppas att man blir det. Nej, men jag är jättenöjd. Jag tycker, och du blir skitsnygg. Tack så mycket. Jäklar. Ja, alltså. Det har hänt saker här uppe. Man får gå härifrån alltså. Det är...